tänkte att vi skulle testa den här lilla potatiskanonen jag har byggt. Med lite avloppsrör så här. Vi ska trycka i en potatis i den. Nu tur så. Täcker den hålet. Sådär. Perfekt. Sen har vi ett onödigt välgjort verktyg för att trycka ner den. Sådär, lagom mycket tror jag. Så ska vi ge lite gas här. Ska se bara så vi har luft först. Det var blandning mellan syre och luft. Mellan syre och luft, mellan syre och gas. Så är vi gas i kanske 2, 3, 4, 5 sekunder någonting. Och med lite tur här nu så ska det funka. Nu vet jag inte om jag kan sikta rätt och så. Men vi gör ett test. Det är bra.